Träet är ett fint material som kan samverka med andra material som kanske har andra förtjänster. Man använder sten och betong kanske där det är väldigt utsatt och stål för att förstärka träet, hjälpa träet och sen trä. Och man får fantastiska byggnader där det blir ett spektra av materialuttryck. När det gäller konstnärligt campus här som är ett väldigt stort projekt så var ju det en tanke om att det fanns en platsrelation där till trä och varan. Det var ett gammalt sliperi. Man har jobbat med träet där under lång, lång tid. Där tyckte vi det vore väldigt intressant att lyfta upp så att säga trä och varan, träet och också kopplingar till de industrier och den produktion som finns här i omgivningen.